Oh, triple kill. Oh, triple kill. Oh, triple kill again. Jag ska hugga honom. Jag ska hugga honom. Han har inte märkt mig än. Jag ska biffa på honom. Fuck! Jag hoppade ur på taket här. Jag ska skjuta honom. Shit! Akta, de försöker krossa oss. Ah! De är kvar här. Shit! Jag kommer. Han var precis bakom oss, det där svinet. Jävlar, han är där. Nu ska jag också skjuta han med en taren. Ah, jag fick han! Ah!